Men du har ju faktiskt praktisk erfarenhet. Du satt i regeringen ny demokrati i början på 90-talet som, som, som jämför, jämförs med Sverigedemokraterna. Hur fick ni det att funka då? Det var ju nästan samma situation. Vi förhandlade ju inte med dem. Men de hade ju tagit ställning till antingen att den regering som jag då satt i, Carl Bildts regering, fick sitta kvar. Mm. Eller välja ett annat alternativ. Det vill säga en socialdemokratisk vänsterpartistisk regering. Och då var valet för dem uppenbarligen ganska lätt. De morrade ju en del, men eh, vi lyckades överleva. Vad var take och livet lite grann. Ja, det intressanta var ju att den enda regeringskrisen vi hade det var ju när Centerpartisterna, Olaf Johansson jag jag, hoppade av mm. regeringen på grund av Öresundsbron. Så att det var faktiskt inte ny demokrati som ställde till kris, utan Centerpartiet. Nu går det inte att jämföra direkt. Och jag vill gärna säga att det är ju lätt att vara så här efterklok, men ja. det här är ju en liknande situation trots allt.